Hej! Ni har sett titeln. Det är dags igen. Min mest förfrågade video, min mest populära video, Storstädar Kanigården 2021. Jag har gjort en sån här video många gånger, däremot 2020 så blev det ingen. Jag vet inte varför, men nu blir det. Jag ska sätta ut kaninerna till hagarna så kan vi börja sen. Och jag kan säga att i år är nog stökigare än vad det varit de tidigare åren. Kanske för att det aldrig riktigt blev att jag storstädade 2020. Ni ska få se sen. Jag är väldigt taggad på att det ska bli städat här för att det behövs verkligen. Nu ska ni få se hur det ser ut här. Det är dels jättemycket hö på marken. Nu förresten insåg jag att jag har jättelitet spån. Eftersom det är packat så brukar det räcka till mer än vad man tror. Jag hoppas att det kommer räcka till båda burarna nu. Så den här hade ju blivit värsta förvaringen. Även i den här buren. Och där. Och alltså, ja, det är inte fint här. Men det ska vi lösa idag. Eller jag kommer nog inte bli klar idag. Men jag börjar idag i alla fall. Jag ska nog börja med burarna. Jag brukar ju städa typ allt när jag storstädar. Alltså förråd där jag har mina kaninsaker. Ja, typ allt. Men jag börjar med burarna. Först ska jag plocka ut skålar och toalett och allt och hus och sånt. Och sen så ska jag tömma ut exakt allt. Spån och hö och allt som är där i. Jag har hämtat en soppåse, eller faktiskt två soppåsar. Det borde räcka, men annars är fler så det är lugnt. Ska jag börja med Theo, Ines eller Teddy och Elise? Jag börjar med Teddy och Elise. Jag stör mig så på att den här pelaren är exakt här, för den är alltid i vägen. Här hade ni behövt stå, men snyggt. So different than when back when we had it easy. Now you don't believe me when I say I'll change. But how can I lose you now? Oh, oh, the silence is way too loud. Yeah, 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 yeah. Cause I won't be okay without you every day. Baby, don't run away. Där bakom är det jättemycket spån som har fastnat. Jag borde försöka få ut det. Men det brukar funka med typ bakändan av en sopborste. Vad trevligt med alla spindelnät här måste jag säga. Det funkar ganska bra med den där sopborsten. Tills det helt plötsligt gick en spindel på skaftet typ en halv centimeter från min hand. Jag hatar verkligen spindlar, alltså jag tål dem inte. Det är det värsta med att storstäda. Det är så mycket spindlar överallt här, för de trivs ju verkligen här. Jag tycker inte om att de är här. Jag lyckades få bort det mesta här bakom. Lite kvar, men det får duga. Och sen har jag även tömt allt här som ni ser. Och även här. Oh, gud. Åh, oh, hjälp. Jag råkade ha handen typ en halv centimeter från den här. Det jag tänkte säga var att nu är det dags att städa ur burarna med vatten. Så jag ska hämta mina typ diskborstar och sånt. Den här är den jag brukar använda. Det kanske räcker med den. Ja, jag tror det. Vi tar den här. Är du med, Maja? Oj, du var lite överexponerad. Hej. Vad närgången du blev. Jag tänker att jag gärna vill att den här buren ska stå på någonting på bakbenen, eller vad man säger. Så att den liksom lutar hit och vattnet kommer rinna ut. Så blir det lättare. Den här kan jag inte ställa upp och luta, så det får funka ändå. Jag hämtar vattnet. Så, nu pratar vi ner allt. Det rinner ju typ inte ut här sen, men det är ändå lite lättare att få ut det när buren lutar. Eller lite som ni ser där rinner det ut, men det går väldigt långsamt. Allt går ju inte att få bort med. Jag är förvånad hur stor skillnad det blev. Alltså det är väldigt mycket som lossnar. Det går ju att få bort mer om man typ använder ättika eller vad det är. Men jag tycker ändå att det här duger liksom. Och kolla här. Det blir typ en bassäng här så jag är inte klar ännu. Det går att ta bort väldigt lätt med den här. Man förstår ju ändå hur mycket kiss som har lossnat från botten med tanke på färgen på vattnet. Ta
taket är väldigt smutsigt. Egentligen kanske jag borde tvätta det före, för det kommer ju rinna in i buren nu. Men så smart inte jag. Nu rinner det in. Oh ja, det är inte så smutsigt, alltså det kommer nog inte bli så stor skillnad. Jag får skölja snabbt en gång till. Den här buren är lite svårare att tvätta med vatten eftersom jag inte kan luta buren. Men jag får bara försöka använda lite mindre vatten så borde det gå bra. Alltså, nu har jag lite problem här. Ni ser att det är ganska mycket vatten där. Jag vet inte riktigt hur jag ska få ut det. Men man ser att buren lutar lite för att det mesta vattnet samlas ju där. Så jag kanske kan lyckas ta ut det med den där igen. Jag tror att det går, bara jag kämpar en stund. Som ni ser så har jag lyckats få bort typ allt vatten. Och kolla här vad bra det blev. Jag fick bort typ allt spån som var här med hjälp av vatten. Jag tänker att här ovanpå burarna, det är lite pollen och sånt här. Jag tror jag bara sköljer av det så försvinner det mesta i alla fall. Jag orkar inte skrubba dem så noggrant här. Det är dessutom bara den här buren som används. Den där används inte. Och inte den här heller. Och för att skölja av den här måste jag nog tömma av den lite först också. Det borde bli ganska rent om jag gör så här. Nu har jag typ tvättat allt som jag ska tvätta här. Men jag tänkte skölja av dem här också. För att ni ser ju, alltså det är ju inte lite pollen här. Liksom. Nu är det ju ännu mer kaos här än vad det var innan jag började. Men det ska jag fixa sen. Jag hoppas det inte kommer ha, nej, det inte kommer vatten in hit. För jag har ju hö och halm här. Men det borde inte komma in. Men nu har jag tvättat allt som ska tvättas, så nu ska det bara få torka och sånt. Jag ska ju självklart fylla på med spån sen, men det måste ju torka först. Jag ska tvätta typ skålar och ja, allt sånt här, alltså hus, toaletter, alla mina transportburar. Och så ska jag gå in och se vad jag hittar, typ skålar inifrån och sånt som också ska tvättas. Nu har jag samlat ihop en del saker som ska tvättas och hämtat diskborstar. Jag tänkte organisera upp lite så att matskålar är för sig, transporter för sig och sånt. Bara för att jag vill typ inte liksom tvätta en smutsig toalett och direkt efter det tvätta en skål. Det känns inte så fräscht. Och så har jag olika diskborstar och sånt också. Så jag ska organisera upp lite innan jag börjar tvätta. Nu har jag organiserat upp det lite. Här har jag skålar och saker som jag tar mat med och har mat i. Sen hus, sen transportburar och sen här toaletter och städsaker. Det var inte jättesmart att jag satt allt i solen och tänkte sitta här i solen och tvätta allt. För det är så varmt här. Men jag orkar inte flytta allt, så nu får jag försöka överleva. Jag hämtar grönsåpa som jag tänker tvätta med spån. Eller spån, va? Vatten menar jag. Och diskborstarna. Jag börjar med skålarna. Börjar man bara blöta ner allt. Men det är inte så smart att putta dem i varandra. Nej, alltså vet ni vad? Jag var så dum som satte mig i solen där. Det går inte. Alltså jag klarar verkligen inte av att sitta i solen när det är varmt ute. Jag dör. Så jag måste vänta tills det är lite svalare ute. Nu har jag gått till vårt förråd för här är det ganska svalt. Klockan är typ 5 nu. Så om typ 2 timmar borde det väl vara lite svalare. Vi får se när jag orkar. Men jag klarar verkligen inte av nu. Om jag inte flyttar till skuggan. Men jag orkar inte flytta. Så det får bara stå där. Tills lite senare. Nu är jag ute igen, det är inte lika varmt längre. Alltså jag har lämnat verkligen allt bara sist så här. Höll inte ur dem eller någonting. Men nu gör vi ett nytt försök. Det är typ 1,5 timme senare så det är inte så varmt längre. Allt det där är klart så nu är det där på tork. Nu tror jag ska ta transportburar och, ja, nej jag tar nog bara transportburarna nu. Kollar ni på när jag städar? Ja, jag har tvättat transportburarna nu, alltså det lossnar ju inte. Däremot den blåa blev typ helt ren, men ni ser typ en gröna. Det hade ju typ gått bort om man använde ättika och sånt, men jag orkar faktiskt inte göra det nu. De blir ändå fräscha liksom, bara att tvätta så här, för att det som lossnar har jag ju tagit bort.
Nu är det bara städsaker kvar och husen. Nu är allt tvättat, så det ligger här på tork. Nu borde burarna ha torkat, så jag tänkte att jag kan fylla dem med spån och sånt. Vill ni se hur det blev när det torkar, så ser det ut så här nu. Det blev i alla fall mycket bättre än vad det var innan. Jag ser att det faktiskt är lite fuktigt fortfarande, men det får vara det nu. Det gör inte så mycket. Det är snart kväll och de ska in i burarna, så jag måste faktiskt börja fixa dem. Det här är då enda spånen jag har kvar, så jag hoppas att det kommer räcka. Vi får hö, det där var dock halm. Här har vi hö. Oj då. Nu har de hö. Husen och toaletten och det är nog inte riktigt torra ännu, men jag funderar ändå på att sätta in det nu. För jag orkar inte vänta. Och det torkar ju ändå i buren sen. Och det är liksom varmt ute, så det gör ju inte så mycket liksom. Det är inte jätteblött. Så jag tror faktiskt att jag sätter in det nu direkt. Jag behöver den. Och den. Och så husen. Och sen vattenskålarna. Burarna är klara nu. Det är lite för lite spån för det tog slut. Men annars är det bra. Det ser så fint ut. Jag vet inte hur bra man reagerar på det på film. Och ni har ju inte liksom... Ni brukar inte vara här varje dag. Men alltså, bara att jag tvättar det här och uppe på där. Alltså, wow, det är så stor skillnad. Däremot så är det mycket kvar att göra. Ni ser ju marken. Och sen bara jag har lagt saker där. Och där inne måste jag typ städa lite. Men det är i alla fall bättre. Jag tvättade ju av de här, men det blev inte bra. Alltså, ni ser ju, herregud. Jag borde ha skrubba mer, jag sköljde mest bara av. Men det såg bra ut som resten var blött. Men nu när det har torkat så ser det ju inte bra ut. Men det får duga nu. Jag tror inte jag orkar göra mer idag nu. Det är ju ganska mycket kvar att göra. Dels plocka in allt som är på tork, det måste jag dock göra. Men jag sätter det bara typ i förrådet, så sätter jag det på sin rätta plats imorgon. Och sen sopa överallt här och... Ja, fixa kanterna lite och det är lite små saker här och där. Så det måste jag också fixa. Och sen förrådet. Och så får vi se om det är något mer. Men jag fortsätter imorgon tänker jag. Så vi ses då. Nu är det nästa dag så jag tänkte fortsätta städa. Jag tänkte börja här inne vid min mat. Jag har bara lämnat allt här liggande som ni ser efter att jag tvättade igår. Jag ska börja med att sätta det lite åt sidan så jag kan torka här och typ torka uppe på den här för den är väldigt smutsig. Sen ska jag fixa det lite finare. Jag tänkte också fixa de här lapparna för de är fel just nu. Den enda pellet sen jag ger just nu är Cunicomplete och ibland Fiber First. Så jag tänker att jag måste ändra den här så att det står Fiber First. Jag har haft Fiber First i de här förut. Men det är ju onödigt att jag har dem om jag bara har två olika pelletsorter. Så då räcker det med dem. Så de här kan jag sätta i mitt rum. Jag ska fylla på med pellets i dem. Jag tar bort den här så ska jag skriva en ny. Så. Nu är det fint här och de här lapparna stämmer. Det här är det enda som inte stämmer. Men alltså, det är onödigt att jag har det. Jag själv vet ju hur mycket mat de ska ha och jag är hemma nu. Så ja. Det är bara att ändra den sen om jag känner för det någon gång. Jag ska fixa klart här ute nu. Och jag har nytt spån nu förresten. Så jag kanske ska fylla på lite i burarna. För det är lite för lite spån nu. Sen måste jag plocka undan allt som ligger här. Det är typ så här fisk... Eller vad heter det? Flöte till metspö. Och det är typ pengar här. Och jag vet inte. Sen har vi då marken som har massa hö och allting på sig. Det är fortfarande blött här från igår. Alltså jag vet varför jag har så mycket konstiga saker här. Gammalt mobilskal av någon anledning. Ännu mer pengar hittade jag där. Jag hade ingen aning om att jag hade typ så här... 7 euro här ute. Det har någon kommit och tagit. Och hjälp. Skulle lyfta den där men så var det en spindel på den. Söndrig aktiveringsboll. Den ska jag kasta. Nu har jag tagit bort allt som har legat här. Egentligen så borde jag fixa det som är i den här buren. Det är någon sån här filt och lite saker. Men jag vill verkligen inte göra det. Alltså det är jättemycket spindlar som har byggt nät där inne. Och alltså det känns bara inte nice att göra det nu. Så jag funderar faktiskt på att lämna det där. Det är inget jag behöver nu.
Jag fixar det hellre typ i vinter när det inte finns massa spindlar och sånt. Alltså jag menar, jag behöver inte buren till något. Jag behöver inte det som är där i. Så det kan väl lika bra vara kvar där i, tänker jag. Men nu är det dags att sopa. Jag ska börja med att sopa ner allt från kanterna överallt. Och sen överallt här. Och så ska jag också plocka upp hö och det som... Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe. There's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic. But maybe there's magic. Believe you could. Så gillar jag inte spindlar. Men jag ska försöka sopa ihop det lite snabbt. Och sen kommer det vara fint. Så nu är det bra där. Det hade kunnat vara lite bättre, men det är liksom grus där. Så tar jag bort det så försvinner gruset också. Nu är jag helt klar här. Kommer ni ihåg hur det såg ut innan? Då var det ju jättemycket hö överallt, det var saker överallt, burarna var mycket smutsigare, ja, väldigt mycket smutsigare helt enkelt. Nu är det ju typ helt perfekt här. Den där transporten står där för att jag har den när jag tar in Ines från hagen. Nu kan det ju hända att det har gått några veckor sedan sist, så kan det gå. Men jag tänkte i alla fall städa klart nu, jag ska fixa i förrådet. Jag har alltså fortfarande inte fixat, alltså jag la ju bara massa saker här på marken som jag tvättade. Och jag har fortfarande inte tagit hand om det. Men nu ska jag städa förrådet så att jag någon gång gör klart den här videon. Det är ju ganska stökigt här nu. Alltså dels de här sakerna, typ skålarna och det ska jag ta in. Sen ska det ju inte se ut så här. Det tar så mycket plats nu. Det skulle absolut inte behöva ta så här mycket plats. Så det är väl bara att städa. Så jag tänker bara att jag typ tar alla saker och sätter dem hit. Så att jag sen kan sopa och sen sätta tillbaka dem snyggt. Gud, det här håller ju på att ramla ut, känner jag. Alltså... Det är blåbärsris, men alla löv har lossnat. Alltså jag kommer typ aldrig ihåg att ge av det här, jag måste göra det. Alltså det finns en sak jag alltid tappar bort. Mitt stativ. Jag hade det precis, alltså det senaste filmen jag klippa. Det senaste klippet jag filmade så hade jag mitt stativ. Sen satte jag det någonstans. Jag vet inte var. Alltså det är ju någonstans här. För det kan inte vara någon annanstans. Jag har säkert satt det på någon hylla eller något. Men jag vet inte var och jag ser det inte. Jag måste ha det. Har jag satt det här? Nej. Det är verkligen ingenstans. Jag får försöka ställa upp er ändå. Så kanske jag hittar det medan jag städar. Men det här funkar ju. Ni ser ju typ nu. Alltså det blir så trångt här så jag kan typ inte flytta allting. Men jag får typ sopa här först, sätta tillbaka det och sen fixa det där. Den här som jag haft pellets i förut har jag inte pellets i längre för att jag inte har samma pellets. Så att jag köper inte en sån stor säck så det behövs inte. Jag tänker att jag kan ha något annat där nu så att den kommer till användning. Jag tror inte vad, kanske filtarna. Det blir jättebra. Jag tänker att jag kanske sätter skålarna dit också så behöver vi inte ha dem i mitt rum. Den dök sönder tror jag. Jag använder typ aldrig skålarna så jag behöver dem typ aldrig så att de kan bli lika bra här. Vet ni vad? Jag hittar mitt stativ. Kolla här. Här har jag satt det. Jag såg det verkligen inte. Alltså, jag lyckas alltid sätta det någon annanstans än där jag själv tror att jag har satt det. Nu kan jag ställa er typ exakt där jag vill. Då finns det typ ingen bra plats men ni ser ju typ. Hallå, här blir jag attackerad. Jag tror att det är bättre om jag sätter hinder i det här hörnet och hör där. För att där kan jag stapla upp saker. Här är liksom en spade och grejer i vägen. Det blev ju mycket bättre nu i alla fall. Det var det här jag menade med att här kan jag höra på varandra. Annars är det en spaden i vägen eller så är det en vagn i vägen. Jag har sopat också, inte jättenoggrant men det kommer liksom nytt hö hela tiden.
när man har hörbara löst och där. Jag sopar ihop en hel del för att det blir ganska mycket. Jag ska självklart kasta ut det här också. Men annars är jag klar här nu i förrådet och jag tycker ändå det blev helt okej. Det tar ju mindre plats, förut var det ju på riktigt typ ut så här och tog allt det där. Men nu finns det ju massa plats att gå här. Nu är det en ny dag igen och idag så ska jag tvätta mina selar och koppel. Inte alla, men jag har tagit fram de som är rätt så smutsiga. Så här har jag en liten hög med saker som ska tvättas. Alltså att tvätta selar och koppel, det är så nice. För man tänker typ att det inte blir så stor skillnad, men sen efteråt så känns de helt som nya. Fast man inte ens har tänkt på att de är smutsiga. Jag har dock ett koppel som verkligen är smutsigt. Det här, det ska vara vitt. Alltså jättevitt. Det är verkligen inte vitt. Ni kan jämföra med selen som inte heller är helt kritvit längre, men den är i alla fall vitare. Jag vet inte vad som har hänt med det här. Alltså jag var ute i lera en gång. Och sen så råkade det vara ute nu. Det hade blåst bakom burarna. Och så hade det regnat och blev helt blött. Så då blev det så här. Men jag ska försöka få det vitt idag. Det här är det som jag har tänkt tvätta. Alltså typ det här rosa kopplet ni ser. Det är också jättesmutsigt verkligen. Så det behövs verkligen tvättas. Det här vita kopplet ska jag använda klorin till. De andra kan ju inte använda det till. För att då kommer de ju bli helt bleka. Men vitt kan man använda det på. Jag vet inte riktigt hur mycket man ska ha, men jag bara sätter någonting. Sen vatten. Sen lägger jag i det här. Och så får det bara ligga här medan jag tvättar de andra. Allt det andra så kommer jag tvätta i den här diskhon här. Jag tar bara vanlig tvål till de andra, det brukar bli rent av det. Jag bara sätter i lite. Alltså för att smutsen verkligen ska lossna, om de är så smutsiga som det här, så brukar man behöva gnida med tvål typ överallt. Ser ni skillnaden här? Den här har jag gnuggat lite och den här har bara legat i vatten. Jag vet inte om ni ser, men det blir i alla fall mycket renare. För att förstå hur smutsiga de verkligen är så kan man ju se på färgen på vattnet här nu. Det är inte så rent längre. Och det här är bara från de här, jag har kvar de här. Jag kommer självklart byta vatten emellan liksom, så att de här inte behöver tvättas i smutsigt vatten. Alltså ser ni den här vita selen? Jag har börjat gnugga liksom här. Och här har jag inte gjort. Ser ni hur mycket vitare den blir? Then you looked at me when I fell down. You picked me up. Nu har jag tvättat alla selar och koppel. Förlåt för att ljuset flimrar så mycket, men det är verkligen jättedåligt ljus att filma i här inne. Nu har jag bara slängt allt här på marken. Det är så här, eller på marken, på golvet, det är stengolv så det gör ju inget. Gud vad ljuset är jobbigt nu. De är väldigt blöta så jag måste hänga upp dem. Jag har hängt upp selarna på tvättställningen här. Jag är så imponerad över hur vit den här blev. Man kanske inte ser så stor skillnad här, men jag som ser i verkligheten ser att det är så stor skillnad. Kopplarna hänger här. Och de också, alltså de känns som nya. Nu är de ju blöta också så har de lite annan färg. Vi har ju det här kopplet. Det skulle vara i klorin i 10 minuter. Det har varit här i en timme nu. Men jag känner att liksom, det ska ju vara helt vitt så det borde ju liksom inte kunna blekas för mycket. Och ni ser ju, kommer ni ihåg hur det såg ut innan? Jag ska skölja av det och tvätta det med tvål också så kanske allt kommer lossna. Kommer ni ihåg hur det såg ut innan? Så jag trodde ju verkligen inte att det skulle gå rädda typ. Nu hänger det också här på tork. Så fint nu. Men nu har jag faktiskt tvättat klart alla mina selar och koppel som jag skulle tvätta. Det var ju inte alla mina selar, men alla behövdes inte tvättas. Eller inte alla mina koppel heller för den delen. Jag tänkte avsluta den här videon nu faktiskt. För nu har jag städat allt som jag har tänkt städa. Uppdelat på ganska många olika dagar. Så det har hunnit bli stökigt typ i burarna igen. Men jag har i alla fall städat någon gång. Hoppas att ni tyckte om Storkärra kanigården 2021. Det är ju min mest förfrågade video. Så att jag hoppas att ni... Jag är glad för att ni fick det nu. Tack för att ni kollade. Vi ses i nästa video. Hej då!